Hej allesammans, välkomna tillbaka till ännu en ny video. Idag så tänkte jag baka morotskaka, men i tårtform, om man ska säga. Så vi sätter igång. Det första man ska göra är att vispa ägg och socker. På röst. Så vi sätter i äggen. Vi får skal. Och sen nästa. Det är ännu mer skal. Det går jättebra. Nu tror jag inte det är något ägg. Skal i. Man blir ju lite kladdig. jag ska kolla. Och då är det 2 deciliter socker. Så, och nu ska jag vispa det här. Jag kommer tillbaka efter jag har gjort det. Så, nu har jag vispat det här på vitt och på röst. Och nu ska jag hälla i matolja. Och det ska typ vara 1 deciliter, lite mindre. Så jag tar en. Jag tar 1 deciliter, eller lite mindre än en. Så, lite mindre än en. Sådär. Och ska vispa det. Så vi syns när jag vispar det, för att man låter väldigt mycket. Så, nu har jag gjort det. Och idag så ska jag hälla i alla torra ingredienser i en särskild skål. Eller man säger. Så jag tar bort den här. Så. Och ställer bort den här. Jag bara ska ställa. Så. Och häller. Ska hälla i alla torra ingredienser i den här. Och då kan vi börja med mjöl. Mjöl. Här. Och det ska vara 2 deciliter. Och sen så kan vi hälla i kanel. Och då ska det vara 1 tesked. En sån här. Så har jag en sån här. Alltså jag typ öppnar den här istället. Så. Såklart kommer den inte in. Det här går ju jättebra. Det här är typ en. Så, eller det var en. Så. Men jag fortsätter och sen blandar i allting. Så hörs vi sen efter jag gjort det.
Så hörni, nu har jag vispa, eller lagt ner och så här runt bara. Men det jag tänkte var att nu ska man ju hälla i äggsmeten, hur man ska säga. Och då tänkte jag att jag silar så det blir klumpar. Jo. Det man ska göra sen är, nu ska vi kolla, det är att blanda. Så då tar jag den här och blandar så vi syns att jag har Vänta, jag kommer snart tillbaka. Så nu är jag tillbaka. Jag var osäker om jag skulle blanda med en sked eller slicka bort. Det blir slicka bort. Så då blandar vi. Där tycker jag är jättegott. Alltså vad heter det? Koko, nej inte koko. Jag menar morotskaka. Det luktar så gott. Luktar så gott. Så. Och det man ska göra efter det är, då ska man hälla man ska hälla i morötter. Du vet inte, för att det ska vara tre. Ska det vara tre deciliter? Jo, tre deciliter. Nu vet jag inte om det här är tre, så jag mäter det. Om det är tre. Kom lite utanför. Så jag är lite osäker. In. Jag ska bara köra det här. Så, och det här ska jag blanda i. Där kan jag ta det som mjölk. Det är bara som pyttelite. Jag tar det också. Det här är till imorgon, när jag fyller år. Så ja. Vad ska jag göra? Ja, men jag ska ta ett smaktest. Oj, han är på det. Man måste ju alltid ta ett smaktest. Supergott. Men nu, jag vet inte vilken jag ska använda, om jag ska använda den stora eller den här lite mindre. Ska kolla. Mamma. Ska jag kolla med?
Så det blev den lilla och vi ska smöra formen lite grann. Smöra i kanten också. Och det här till min munne, förlåt. Jag smörar formen och sen kommer jag tillbaka. Så, nu har jag smörat formen. Och nu ska jag hälla i det här. I formen. Så nu har jag hällt i och nu ska jag stoppa den i ugnen. Ska jag stoppa in den där. Så hörs vi snart. Så nu är den i ugnen och nu ska man vänta i en halvtimme. Ja. Jag tror jag ska göra kanske glasyren. Kanske. Eller först ska jag städa undan det som ska städas undan. Så vi syns efter jag har städat undan det jag inte behöver till glasyren. Så hörni, nu ska jag göra glasyren. Och då behöver man ha smör. Philadelphia. Nu är det här färskost, men det är samma sak. Vaniljsocker och florsocker. Så jag ska blanda ner allting så hörs vi sen. Så hörni, nu har jag blandat den. Så ser den ut. Jag tror det här kommer bli jättegott. Och det, nu har den här tror jag blivit klar, tror jag. Det känns klart. Vi ska få fram lägg här. Jättegott ut till det. Så.
klar. Jo, det här, det är så fint. Nu märkte jag inte något. Ska se här under. Jo, det hade jag. Jag måste torka av. Med paper. Nu ska man inte göra det här, för den är jättevarm. Så jag tar den här. Och där. Nu ska vi se när jag toppar här. Den är klar. Jättegod. Men nu ska den här rostas svalnat och den svalna och jag kommer inte äta den idag. Och sen så ska man lägga på den här. Jag ska äta, vi ska hela min familj ska äta den här imorgon. Och då ska det här på, men det sätter jag på idag. Men jag måste låta den svalna, men i alla fall. Jag ska låta den svalna. Så ska jag ställa undan lite grann. Så det är rent och snyggt. Så vi hörs när kakan har svalnat. När jag ska lägga på den här och när jag sätter undan. Så syns vi snart. Så hörni, nu är kakan klar. Oj, kanten. Nu är den klar. Jättefin. Så det här var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Så glöm inte att prenumerera, likea och kommentera snälla saker. Så hörs vi i nästa video. Hej då!